Sen är det bara att rulla på, känns som. Det har kommit framgång på framgång. Och Lars liksom. Gjorde en... Där vi tappade skidan, men du bara satte på dig den och fokuserade och körde vidare. Ja, det var spännande där för mig också. Men jag såg ganska fort att de inte hann så långt, så det var bara att åka. Till er som har tittat och hejat och varit med oss under de här veckorna. Det har varit grymt kul. Verkligen. Stort tack. Nu hejar vi vidare. Och här på Kompsekunden så avslutar vi med Robert Wells och Lagina Fraser och en klassiker i sportsammanhang. Ha det så bra. Tack.